Christensen, Folkpartiet, som har ordet. Varsågod, Anna-Karin. Ja, jag kände mig tvungen att trycka på knappen därför att ni började med att prata om att det läggs ner företag på grund av att vi har samarbete med Kina och att vi inte kan påverka demokratin där. Jag vill hävda bestämt motsatsen. Vet du hur många företag som har startats i Jönköping för att till exempel hjälpa kinesiska företag med webbprofiler? Vi har flera företag i Jönköping som jobbar med det. Och många av de företagen har startat just på grund av samarbete med just den här regionen. Det är en grupp studenter från högskolan åker varje år, alltså det är nya studenter för varje år. Det är 30-tal varje år som åker. Och det här har initierats ungefär samtidigt som vi började ha Tianjin som syster city. Ett av tillfällena när kommunens företrädare åkte till Kina så var det med folk från högskolan för att bredda detta samarbete med kinesiska högskolor och universitet. Och vi har alltså flera universitet som vi samarbetar med. Och vad som händer då, det är att ungdomar från Sverige möter ungdomar i Kina. Det är till del en följd av det samarbete som vi har även politisk nivå. På politiska nivån kanske vi inte kan göra riktigt så mycket. Därför att det tystas ner. Men genom de här politiska nivån så kommer de här ungdomarna också in på ställen de inte skulle kunna komma in annars. De får träffa politiska företrädare där för att det är någonting som ses som väldigt stort när det kommer utlänningar dit. Och det intressanta är att de här ungdomarna då, de får faktiskt säga vad de vill. Det är ganska intressant att se hur mycket frispråkigare de kan vara just för att de är inbjudna dit. Det här är inte bara ett samarbete mellan partier och politiker utan detta är ett samarbete som har mycket, mycket större effekter. Och när det gäller just det här med företag som har startats i Jönköping så är det alltså flera av de här studenterna. Jag vet inte exakt hur många år de har åkt ut nu, men låt säga att det är kanske 150 studenter som hittills har åkt till Kina och alltså haft samarbete med kinesiska studenter där. Många av de här kinesiska studenterna har varit utbytesstudenter här i Jönköping och har alltså gemensamma företag, kineser och svenskar tillsammans. Det kan väl inte vara särskilt negativt för demokratin. Det kan inte jag i alla fall inbilla mig. Jag yrkar också på att motionen avslås och att bifall till kommunstyrelsens förslag.